jag skulle nog säga New York. Alltså, om ni inte har varit i New York, åk. Alltså, det är som exakt som i filmerna. Times Square, Hyde Park. Nej, Hyde Park. Hyde Park är väl London? Eller är det New York? Jag vet inte.
pausen med video. Eller mig göra en video. Men han stötte mig absolut och tycker att det är jättekul att jag hittat någonting som jag verkligen brinner för. Och han är jättesnäll angående det och så. Men min mamma tror jag inte förstår. Alltså hon förstår inte. Och jag skäms absolut. So.